Då är det dags att repetera hur man räknar med decimaltal. Jag har tre exempel här. Jag går igenom addition, en multiplikation och en division. Hur man gör med subtraktion så visar jag på lektionen. Uppgiften A börjar vi med additionen. 3,65 plus 14,3. Det vill säga börja alltid med att skriva upp uppgiften. Om du märker att det inte går att räkna i huvudet så ställer du upp. Börja med att skriva det första talet. Då har vi 3,65. Och sen ditt andra tal är 14,3. Nu bör du skriva 14,3 så att tal med samma position, det vill säga samma värde, kommer under varandra. Det vill säga här har vi en tiondel, då ska det komma under sexan som också är tiondel. Så där kommer trean. Fyran är ental, den kommer där. Och tiotal. Det första är inget tiotal så där blir det tomt. Det vill säga decimaltecknen är under varandra när man adderar. Samma sak gäller vid subtraktion. Decimaltecknen är under varandra. Och sen adderar vi ihop. 5 plus ingenting är 5. 6 plus 3 är 9. 3 plus 4 är 7. Och 1 plus ingenting är 1. Och decimaltecknet sätter det på samma ställe. De kommer under varandra. Så 3,65 plus 14,3 är 17,95. Sen har vi multiplikationen. B. 3,65 gånger 2,2. När man ställer upp så skriver först det längre talet, det alltså med fler antal siffror över. 3,65. Så skriver du det kortare talet under. Och skriver det så att du får den högra sidan är jämn med varandra. Här behöver inte decimaltecknen vara under varandra. Så multiplicerar vi. Och så börjar vi räkna. 2 gånger 2 är 10. Nollan lägger vi där och ettan i minne. 2 gånger 6 är 12. Plus ettan där så blir 13. Sen 3 där och ettan i minne. 2 gånger 3 är 6. Plus 1 är 7. 2 gånger 5. Nu håller vi på att jobba med den gånger den. Så då kommer följande tal i den här positionen. 2 gånger 5 är 10. Så nolla där, en etta i minne. 2 gånger 6 är 12, plus 1 är 13. Så trean där, en etta i minne. Och 2 gånger 3 är 7, 6 plus den ettan där så blir 7. Och sen adderar vi ihop de här. 0, det är 0. 3 plus 0 är 3. 7 plus 3 är 10. Etta där uppe i minne. Och 1 plus 7 är 8. Var nu decimaltecknet kommer. Här är 1, 2, 3 stycken tal som finns efter decimaltecknet totalt. Så 1, 2, 3 stycken ska här också finnas. Så 8,030. Om man ska ha den sista nollan med här eller inte så det tar jag upp sen när vi diskuterar enheter och avrundningar. Sen var det C. En division. 3,65 dividerat med 0,5. Det här hur man ska göra gäller endast när det är fråga om division med decimaltal i nämnaren. Dividera inte med decimaltal i nämnaren utan fixa bort det här. Och det fixar vi bort genom att man multiplicerar med 10 när det är ett steg man behöver flytta decimaltecknet, 100 om man ska behöva flytta två stycken och 1000 och så vidare. Så att om vi förlänger det här med 10, gör både täljaren och nämnaren 10 gånger större. Ett eller en 36,5 och nämner den 5. Så dividerar vi alltså 36,5 med 5. Ställ upp i trappan. Fem går i 3 0 gånger. Fem går i 36 7 gånger. Det blir 35. Med ett kvar fäller ner femman. 5 dividerat med eller 15 dividerat med 5. Blir 3, för 3 gånger 5 är 15. Och så blir det ingenting kvar. Decimaltecknet kommer ovanför där, på samma ställe som det här nedanför. Så 7,3. Alltså 0,5 går 7,3 gånger i 3,65.
Lycka till med att beräkna med decimaltal.